directly into God's word for today. Vi ska gå in i Guds ord direkt idag. And it goes in line with the last song that the worship team chose. Och den går i samma tema som vi sjöng här på lovsången. We're going to read in the Gospel of John chapter 19. Vi ska läsa Johannes evangeliet 19, verse 38 to 40. vers 38 till 40. And it says this: after this, Joseph of Arimathea, being a disciple of Jesus, but secretly for fear of the Jews, besought Pilate that he might take away the body of Jesus, and Pilate gave him leave. He came therefore and took the body of Jesus. Josef från Arimathea, som var lärjunge till Jesus fast i hemlighet av rädsla för judarna, bad sedan Pilatus om att få ta ner Jesu kropp. Pilatus tillät det, och Josef gick då och tog hand om hans kropp. Verse 39, and here also Nicodemus, which at the first came to Jesus by night, and brought a mixture of myrrh and aloes, about 100-pound weight. Även Nikodemus kom dit, han som första gången han kom till Jesus på natten. Han hade med sig en blandning av myrra och aloe, omkring 30 kilo. Then took they the body of Jesus and wound it in linen clothes, with the spices, as the manner of the Jews is to bury. De tog Jesu kropp och lindade den med linnebindlar tillsammans med de väldoftade salvorna, så som judarna brukar göra vid begravningar. I want to share a simple thought with us today. Jag vill dela en väldigt enkel tanke med er idag. I forgot we had 2 left in the vacation. Jag glömde att vi hade faktiskt I 2 was kvar focused här. on the live streaming. Jag The fokuserar thought bara is på er där. this: Min tanke är det här. get God out of the box. Få Gud ur lådan. There's a story of an 85-year-old man, Det finns en historia om en 85-årig man. and he was sitting in a park, on a bench in a park, Han satt på en parkbänk and he was crying. och han grät. And there's someone that passed by who noticed the tears on his face. Och någon som gick förbi såg att han grät. And the man stopped and see if he could help this old man that was Och den sitting här and crying. mannen som gick förbi stannade och ville se ifall han kunde hjälpa den här gamla mannen som grät. And he said, I don't mean to intrude, Jag vill inte störa dig. but is there anything I can do to help you relieve your distress? Men finns det någonting som jag kan göra för dig så att du inte känner dig lika ledsen längre? Are you sick? Är du sjuk? And the man said, no, my doctor says I've been as healthy as a 30-year-old man. Nej, min doktor säger att jag är lika hälsosam som en 30-årig man. Do you need some money maybe? Kanske du behöver pengar? And the old man said, oh, no, I don't need money, I have millions. Nej, jag behöver inga pengar, jag har miljoner. Is it your wife? Is anything wrong at home? Är det någonting som är problem hemma och din fru? And between 2 sobbings, the old man replied this: Och mellan 2 snyftningar så svarade den gamla mannen så här. he said, no, everything is fine there as well. Allting är bra där också. I have a big beautiful house. Jag har ett fantastiskt fint och stort hus. I have 2 new cars. Jag har 2 nya I bilar. have a swimming pool. Jag har en bassäng. Simbassäng. Nej, vad är en pool? En pool har jag. And I have a wonderful life. Jag har ett fantastiskt liv. And a wonderful wife. Och en fantastisk fru. She's a great cook. Hon är jättebra på att laga mat. She treats me like a king. Hon behandlar mig som att jag är en kung. And she loves me madly. Och hon älskar mig. Hon älskar mig. And then the guy who passed by then asked, then why are you so sad? Why are you crying? Mannen som hade gått förbi den här gamla mannen frågade mig, varför är du då så ledsen? And the old man replied this: Och den gamla mannen sa så här. I cannot remember where I live. Jag kan inte komma ihåg var jag bor. He had everything you can dream of. Han hade allt han kunde drömma om. He just didn't remember how to get back there. Han kunde inte komma ihåg hur han skulle komma tillbaka dit. And that made him in such a big bad shape. Och det gjorde att han blev väldigt, väldigt ledsen. And was really, really sad. Och han var väldigt ledsen. And I wonder today, Och jag undrar idag, how many of us are sitting in difficult situations? hur många av oss sitter i en svår situation? Maybe we're also sitting on a bench somewhere in our soul, in our spirit, crying. Vi kanske också sitter på en bänk någonstans i våra sinne eller i våran ande och gråter. Because we have forgotten some things that we need to remember. För vi har glömt bort saker som vi behöver komma ihåg.
I wonder how many of us are just looking at our lives Jag undrar hur många av oss som bara tittar på våra liv. and wonder why are the things the way they are? Varför är saker så som de är? Why is it the way it is? Varför är det som det är? Last week we celebrated Easter. Förra veckan så firade vi påsk. We rejoiced about the sacrifice and the resurrection of Jesus. Vi firade och gladde oss i det offer och uppståndelsen av Jesus Kristus. It's a time where we celebrate and our hopes get revived. Och vi firar detta och våra hopp kommer upp, vi får nytt hopp igen. Everything about Christian faith hangs upon the truth that Jesus is alive. Och allting i den kristna tron hänger på sanningen i att Jesus lever. Yet something that is easily forgotten. Och också någonting som väldigt lätt är glömt bort. But God is not confined to our limitations. Men Gud, han är inte begränsad av våra begränsningar. In the Old Testament, in Malachi 3 and 6, we read this. I Gamla testamentet, i Malaki 3:6 läser man det här. God says, "For I am the Lord, I change not." Jag, Herren, har inte förändrats, eller jag förändras inte. You cannot make this infinite God finite. Ni kan inte göra den här oändliga guden ändlig. You cannot make that eternal God temporal. Ni kan inte göra en evighetens Gud ha ett slut. You cannot make the God who created the heaven and the earth Du kan inte göra den guden som skapade jorden och himlen. stuck to a very specific place somewhere on the globe. Kan vara fast vid en viss punkt någonstans på jorden. You cannot tell him that he can't move with us today and can't move somewhere in Africa at the same time. Du kan inte berätta för honom att han inte kan röra vid oss här just nu och i Afrika på samtidigt. Because he is God. För att han är Gud. He has never been nor will ever be subject to this world. Han kommer aldrig vara underordnad den här världen. We have tried, man, to place limitation on God. Vi människor har försökt att begränsa Gud. We have placed on him things that we think he can't fix. Och vi har placerat saker på honom som vi tror att han inte kan fixa. We have put so much limitations on God that it doesn't leave so much of God to believe in. Vi har satt så mycket begränsningar på Gud att det inte finns så mycket Gud kvar att tro på. He worked miracles, Han kan göra mirakel. but he cannot do it again today. Eller han kunde göra mirakel förut, men han kan inte göra det nu. In the Bible we see that God healed, I Bibeln ser vi att Gud helade, but it's not real for us today. men det är inte sant för oss idag. We see filled with the Spirit of the day on Pentecost, Vi såg att han fyllde människor med den heliga ande på pingstdagen. but that was then and this is now. Men det var då och nu är nu. God is not God because I give him permission or room to be God. Gud är inte Gud för att jag ger honom lov eller ger honom utrymme till att vara det. He's God, period. Han är Gud, punkt. There's nothing I can do about Det it. finns ingenting jag kan göra åt det. There's nothing I can do to limit him. Det finns ingenting jag kan göra för att begränsa honom. But it's something that I easily forget. Men det är någonting som jag väldigt lätt glömmer bort. And I think he can't. Och jag tror att han inte kan. He can't. Att han inte kan. That he won't. Och jag tror att han inte kan. Jag tror att han inte vill eller kommer att. That for some reason it's not for me. Och att för någon anledning så är inte det här för mig. I get stuck in putting God in a box Jag låser fast mig genom att sätta Gud i en låda. and being used or familiar with a limited, partial, unreal picture of who God really is. Och jag blir van vid en orealistisk bild av vem Gud verkligen är. If I try to live a life with a false picture of God, För jag försöker leva ett liv med en falsk bild av Gud. I'm just going to get stuck. Så kommer jag bara fastna. And it's going to be hopeless. Och det kommer vara hopplöst. But let us remember today Men låt oss komma ihåg idag that he is God. att han är Gud. He has all power. Han har all kraft. He has no limitation. Han har inga begränsningar. There's nothing that hinders him. Det finns ingenting som hindrar honom. I can't put him in a box. Jag kan inte sätta honom i en låda. There's nothing that he cannot do Det finns ingenting som han inte kan göra. because he is God. För att han är Gud.
When I face obstacles and difficulties, När jag kommer fram till problem och svårigheter, he will always prove himself to me to be victorious. så kommer han alltid visa sig för mig att han är segerrik. There's nothing that is a struggle for him. Det finns ingenting som är en kamp för honom. There's lots of things we struggle with, Det finns mycket saker som är en kamp för oss. but nothing that is a real struggle for God. Men det finns ingenting som är för svårt för Gud. When we look at the first miracle Jesus did, Vi tittar på det första miraklet som Jesus gjorde. they were having a wedding De hade ett bröllop and they ran out of wine. och de hade inget mer vin. And the host of the feast was due for great embarrassment. Och han som höll festen, han stod inför ett väldigt stort att han skulle få stå där och skämmas. But if you look at the story, Men det får man titta på historien. how Jesus got brought in to help somehow. Hur Jesus faktiskt hjälpte honom på ett sätt. But it was just not a man. Han var inte bara en man. It was God in flesh. Han var Gud i köttet. He had all power. Han hade all kraft. He looked at that water pots, Han tittade på en av de här krukorna. and then somewhere something miraculous happened. Och någonstans någonting mirakulöst hände. Between the pots with water and the table of the host, Någonstans mellan vaserna med vatten och bordet där de alla satt, a miracle happened. så hände det ett mirakel. That water turned to wine. Det här vattnet blev till vin. The God that had created everything with his voice. Gud som hade skapat allt med sin röst. The God who had formed the man with his hands. Gud som har skapat människan med sina händer. Touched that water, it made it wine. Han rörde vid det vattnet och gjorde det till vin. Something that nobody has ever seen or done before. Någonting som någon aldrig har sett eller har sett någon göra förut. But there was nothing impossible for him, Men det var ingenting som var omöjligt för honom. because he has all power. För att han har all kraft. He has all power. Han har all kraft. We look at disease and sicknesses. Vi tittar på sjukdomar. There was no struggle for Jesus either. Det var inget problem för Jesus heller. Remember the man at the pool of Kommer du Bethesda? ihåg mannen vid brunnen? He had been there for 30 years, Han har varit där i 30 år. waiting for someone to help him in the pool. Vänta för någon som kommer och hjälper honom in i poolen. When once in a while, the angel will come and stir the water, Och någon gång då och då så kommer en ängel som störde upp vattnet. and the first one in the water will be healed. Och den första i vattnet skulle bli helad. And this man had been struggling for 30 years, Och den här mannen hade kämpat i 30 år. never being the one that made it first in the water. Aldrig varit den som kom först ner i vattnet. And here comes Jesus. Och här kommer Jesus. You want to be healed, buddy? Vill du bli helad? So I've been here for 30 years. Yeah. Jag har varit här 30 år. Ja, det vill jag. But he starts to explain his situation to Jesus. Och mannen börjar förklara sin situation för Jesus. I've been here for many years. Jag har varit här många år. The desires there, I want to be healed. Och jag vill bli helad. But there's nobody to help me in the water. Men det finns ingen som kan hjälpa mig in i vattnet, ner i vattnet. There's nobody that can help me. Det finns ingen som kan hjälpa mig. Can you help me? Kan du hjälpa mig? And here comes Jesus Och and här helps kommer him. Jesus och hjälper honom. It was just not whoever. Det var inte vem som helst. It was God made flesh. Det var Gud som var gjord till människa. And he just healed the man right there, right Och han then. helade den personen, den mannen där just då. And he can do it for us today Och as han well. kan göra det för oss idag också. It's not something that just happened in Bible. Det är ingenting som bara hände i Bibeln. It's not just something that happened 2000 years ago. Det är ingenting som bara hände 2000 år sedan. It's something that happens still today. Det är någonting som händer fortfarande idag. I don't know who of you is sick today, Jag vet inte vem av er som är sjuka idag. but healing is for you. Men helande är för dig. Jesus' power is to heal is for you. Jesus kraft att kunna hela är för dig. And you can receive your healing right now. Och du kan ta emot ditt helande just nu. You don't have to wait that I'm done babbling. Du behöver inte vänta tills jag är färdig och predika. You don't have to wait that you go home tonight. Du behöver inte vänta tills du kommer hem You ikväll. can be healed right now. Du kan bli helad just nu. In Jesus' name. I Jesu namn. Demons were not a challenge for Jesus either. Demoner var inte heller någon match för Jesus. You remember the guy that was running naked in the tombs and cemeteries? Kommer ni ihåg den här killen som sprang runt naken i gravgårdarna? He was destroying himself. Han förstörde sig själv. His mind was
being destroyed by evil spirits. Hans sinne blev förstört av onda andar. He was cutting himself. Han skar sig själv. He was in a desperate situation. Han var i en desperat situation. And he desperately needed an encounter with God. Och han behövde desperat ett möte med Gud. And he sees Jesus from afar. Han såg Jesus långt bort. And where everybody would run from that guy, Och alla andra skulle springa bort från den mannen. Jesus goes straight to him. Så går Jesus rakt emot honom. The man starts running towards Jesus. Och mannen börjar springa mot Jesus. And Jesus keeps walking towards him. Och Jesus fortsätter bara vandra mot honom. Everybody would have run away. Alla andra skulle sprungit iväg. Everybody was scared of that possessed man. Alla var väldigt rädda för den här besatta mannen. They didn't want to have anything to do with him. De ville inte ha någonting att göra med honom. But Jesus kept walking. Men Jesus fortsatte att vandra. Because Jesus was not just a normal man. För Jesus var inte bara en normal man. He was the God of the universe. För han var Gud av universum. The one who reigns on the throne of glory. Han som regerar på tronen. The one that the angels worship day and night. Den som änglarna lovprisar dag och natt. The one that casted out Satan from heaven. Den som kastade ut Satan från himlen. That was the man that was walking toward that possessed Det var man. samma man som gick mot den här besatta mannen. And he delivered him. Och han satt han fri. He was made free Han blev gjord fri. instantly. Direkt. It didn't take a big fight. Det tog ingen stor kamp. It was just done Det var gjort because it was God för att han var Gud. with all power. Med all kraft. And he has the same power for you today. Men han har samma kraft för dig idag. Whatever it's in your life, Vad det än är som är i ditt liv. whatever binds you, Vad det än som binder dig. whatever keeps you addicted maybe, Vad än det är som gör att du är beroende av någonting. whatever stronghold you have in your life, Vad än för bojor som håller dig som du har i ditt liv. he can break them today, Han kan bryta dem, han kan förstöra dem idag. right now, Just nu. because he has the power För han har kraft. and because he's God. För att han är Gud. Death was not a match for Jesus. Döden var inte heller någon match för There was Jesus. nothing impossible for Det Jesus. var ingenting så omöjligt för honom. Remember Jairus' daughter. Kommer ni ihåg han heter nu Jairus heter han nog också. Jairus dotter. She died before they even get there Hon dog with Jesus. innan Jesus ens hann komma fram till henne. And they thought it was hopeless. Och de trodde att det var hopplöst. They told Jesus, they said, you know what, she's dead, don't bother. De sa att Jesus, hon har dött, det spelar ingen roll, du behöver inte bekymra dig. But he went there anyway. Men han gick dit ändå. He pushed everybody else out, Han lät alla gå ut. and then he raised the little girl. Och sen så reste han upp den lilla flickan från de döda. It looked impossible. Det såg omöjligt It ut. sounded Det impossible. lät omöjligt ut. It didn't seem like anything could happen. Det såg inte ut som någonting kunde hända. But there's no situation that is too hard for Jesus. Men det finns ingen situation som är för stor för Jesus. There's nothing that is too big for him to fix. Det finns ingenting som är stort för honom för att kunna fixa det. Whatever the circumstances, he can fix it. Spelar ingen roll omständigheterna så kan han fixa det. Whatever you're going through, he can help you. Vad än du går igenom, han kan hjälpa dig. There's nothing that God can't do in your life Det finns today. ingenting som Gud inte kan göra i ditt liv idag. I think it's time for us to get God out of the box that we put him to. Jag tycker att det är tid att vi tar ut Gud ur den lådan som vi har lagt honom i. To take away the limitations that we have put on him. Att vi tar bort de begränsningarna på Gud som vi har lagt på honom. All those things we think that God cannot fix. Allt det där som vi tror att Gud inte kan fixa. The situations that we think God can't do anything Och about. de där situationerna som vi tror att Gud inte kan göra någonting åt. The struggles we have and we think we're going to keep struggling till the rest of our life. Svårigheterna och kamperna vi har som vi tror att vi kommer få ha resten av våra liv. It's time for us to take off those limitations Det är tid för oss att ta bort de begränsningarna. and realize that he is God, Och förstå och inse att han är Gud. that he has all power, Att han har all makt. no limitation, Inga begränsningar. and that there is nothing that he cannot do. Och att det inte finns någonting som han inte kan göra. His promises are true. Hans löften är sanna. They were true in the Old Testament, De var sanna i Gamla they were testamentet. true in the New De Testament, var sanna i Nya and testamentet. they are true today in Och de är 2022. sanna idag, 2022. God keeps his word. Gud,
Han håller sitt ord. And he wants to heal you. Och han vill hela dig. He wants to deliver you. Han vill sätta dig fri. He wants to strengthen you. Han vill stärka dig. He wants to lead you. Han vill leda dig. He wants to help you. Han vill hjälpa dig. He wants to free you. Han vill göra att du är fri. Whatever is going on in our Det lives, spelar ingen roll vad som händer i våra liv. God can fix it today. Gud kan ta hand om det idag. He can do it today. Han kan göra det idag. At the end of his ministry, I slutet av sin tjänst Jesus was teaching the disciples about his death and resurrection. så undervisade Jesus sina lärjungar om hans död och hans uppståndelse. He gave them all the information they needed to have. Han gav dem all den information som de behövde ha. In a few words, he told them, say, guys, Återberättade några ord så sa han: killar, I'm gonna be killed. jag kommer att bli dödad. I'm gonna be away for a little while. Jag kommer gå bort en stund. But don't worry. Men var inte oroliga. I'll be back. Jag kommer tillbaka. I'll be back. Jag kommer tillbaka. But he didn't get it. Men de förstod inte. It was simple. Det var ganska enkelt. I have to go for a little tour, but I'll be back. Jag kommer gå en liten runda, men jag kommer tillbaka. But they didn't understand it. De förstod inte då. They forgot maybe his teachings. De kanske glömde bort hans undervisning. Something in their mind, I don't know, in their faith didn't connect. Någonting i deras sinne eller deras tro passade inte riktigt in. And then Jesus gets crucified. Och sen blev Jesus korsfäst. And we talked about that last week. Och vi pratade om det förra veckan. And how everybody just ran out and ran back to their desperate, hopeless life. Att de bara sprang tillbaka till sina desperata liv. They denied everything. Och de förnekade allting. Lost hope. De tappade hopp. Didn't know what they were doing. De visste inte vad de skulle göra. They just wandered away. De vandrade sin väg. The King of Kings, Emmanuel, God with us, he's dead. Kungarnas konung och Immanuel, Gud med oss, han är död. And they all walked away in grief and hopelessness. Och de alla gick därifrån med sorg och hopplöshet. But there was one who remembered the promise that was made. Men det var någon som kom ihåg det löftet som har blivit gjort. It was the devil. Och det var djävulen. He somehow understood a little bit what was going on. Han förstod lite grann vad som hände. And this happened. We read in Matthew 27. Och vi kan läsa i Matteus 26 om vad som hände. Verse 62 and 63. Vers 62 och 63. Matteus evangeliet 27, 62 och 63. Oh, it's maybe longer. Kanske lite längre. And actually, so the day after Jesus was died, Det är dagen efter att Jesus dog. the chief priests and Pharisees went to Pilate. Översteprästerna och fariseerna gick till Pilatus. And they told him and said, Sir, Och de sa, Herre, we remember that he said that he would raise from the dead after 3 days. vi kommer ihåg att han sa att han skulle stå upp igen efter 3 dagar. But we don't want his disciples to go take the body and just pretend that he's risen and alive. Men vi vill inte att hans lärjungar ska ta hans kropp och sen ska de låtsas som att han har stått upp igen. So can you make sure that nobody will have access to the tomb? Så kan ni vara säkra på att ingen kan komma åt hans kropp i graven. Make it secure Se till att den är säker so that nobody can get in. så att ingen kan komma in. And so they rolled this big stone in front of the Så tomb. de rullade en stor sten framför graven. They put guards in front of it. De satt vakter framför graven. They put a seal on the stone. De förseglade stenen. So it was impossible to get in. Så att det inte skulle gå att komma in. And the day after, there's these 2 guys we read about, Nicodemus and the other Joseph, that wanted to go and put those spices on Jesus' body. Så Josef och Nikodemus som vi läste om i början, de ville gå och lämna örter och balsam till och smörja in Jesu kropp. They had a lot of anointment with them. De hade väldigt mycket oljor med sig. We read, I was surprised it says only 30 kilos in the Swedish translation. The English one says about 100-pound weight of
anointments. Och de här gåvorna som de hade med sig med balsam och dylikt var 30 kilo, står det i den svenska bibeln, men det står i den engelska 100 pound. Yeah, so that'd be more 45-50 kilos. Det kanske är 45 eller 50 kilo. Anyway, it was 5 times more than they usually used for the dead bodies. Det var 5 gånger mer produkter än vad de brukar använda till de döda kropparna. So it was a lot of weight. Så det var många, det var väldigt tungt. So just think of that. Like Jesus' body is wrapped in this clothing. Så Jesus kropp var det lindad i trasor. Nicodemus and his friend Joseph come and put a lot of anointment on him. Och Jesus vänner Josef och Nikodemus kom och la väldigt mycket oljor och balsam på honom. We can try to imagine the scene where Joseph of Arimathea is carrying Jesus' crop to the tomb. Och vi kan tänka oss att hur de bär Jesu kropp till graven. I don't know how much Jesus weighed, but it was maybe 60, 70, 80 kilos, something like that. Jesus kanske vägde 60-70 kilo, någonting sånt. And then you have Nicodemus carrying the 100 pounds of anointment. Och så har du Nikodemus som bär 50 kilo av oljor och balsam. So it was a lot. Det var mycket. Right? And then they sealed that tomb and it was impossible to get in. Och de hade... vad var det jag sa innan? Ja, ingen skulle kunna komma in genom innanför stenen. All right, everybody tried their best here. Alla försökte sitt Everybody bästa. tried their best. Yeah, Joseph and Nicodemus tried to make sure that Jesus' body wouldn't smell bad when it would start rotting. Och Josef och Nikodemus, de försökte sitt bästa. De ville inte att Jesu kropp skulle börja stinka när det skulle börja ruttna. And then you have all the other religious priests. They want to make sure that nobody can get in and steal the body and pretend he's risen. Och de religiösa ledarna ville skydda så att ingen kunde komma in och ta Jesu kropp. But then we see something interesting. Men sen ser vi någonting väldigt intressant. Matthew 28. Matteus 28. From verse 1. Från vers 1. So after the Sabbath, the first day of the week began to dawn, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. Efter sabbaten, i gryningen den första veckodagen, gick Maria Magdalena och den andra Maria för att se på graven. And there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven, came and rolled back the stone from the door and sat on it. Då blev det en kraftig jordbävning, för en Herrens ängel kom ner från himlen. Han gick fram och rullade bort stenen och satte sig på den. His countenance was like lightning and his clothing as white as snow. Hans gestalt var som blixten och hans kläder var vita som snö. And the guards shook for fear of him and became like dead men. Vakterna skakade av skräck för honom och blev som döda. But the angel answered and said to the woman, "Do not be afraid, for I know that you seek Jesus who is crucified." Men ängeln sade till kvinnorna, var inte rädda, jag vet att ni söker Jesus, den korsfäste. But he is not here. Han är inte här. He is risen. Han har uppstått. Like he said, som han sagt. just come and see the place where he laid. Kom och se platsen där han låg. And then they checked. Och de kollade. And they went quickly back to disciples to tell them that Jesus is risen. Och de gick väldigt snabbt tillbaka till lärjungarna för att säga att Jesus han har uppstått. The best of the world. Det som är bästa i världen. The best of the devil. Det bästa av djävulen. That they tried to put together to keep Jesus in the tomb. Som de försökte få ihop för att hålla Jesus i graven. It was not enough to keep him inside. Det var inte nog för att hålla honom i graven. He would eventually get out. Han skulle ändå komma ut. Because he was not just a man that was crucified. Han var inte bara en människa som blev korsfäst. It was God made flesh. Det var Gud i människa som He had all power. Gud gjort till människa och han hade all kraft. And nothing could keep him stuck inside that tomb. Och ingenting kunde göra att han satt fast i den graven.
And maybe that's how it feels for some of us today. Men det kanske är så det känns för några av oss idag. Maybe what we're going through, we just feel like we're stuck in a tomb and a big stone has been rolled in front of the door. Det vi går igenom kanske känns som att vi sitter fast i en grav med en stor sten framför oss. And other people willing, well, they've put some extra weight on us that makes it so much heavier to try to rise up. Och vi sitter där i en grotta med massa extra tyngd på oss och det är jättesvårt för oss att resa oss upp. And it just feels hopeless. Och det känns hopplöst. It's dark. Det är mörkt. It's heavy. Det är tungt. And it feels like it's all dead. Och det känns som att allt är dött. But he's alive. Men han lever. And if that's how we feel today, Ifall det är så vi känner idag. there's nothing God can't do to get you out that tomb. Det finns ingenting som Gud inte kan göra för att få det ur den graven, den grottan. He resurrected, Han uppstod. and he can resurrect me. Och han kan göra att jag He uppstår. can resurrect my situations, Han kan göra så att min situation blir rätt igen. my dreams, Att mina my drömmar, calling, min kallelse, my relationships. mina relationer. There's nothing that God can't resurrect Det finns today. ingenting som inte Gud kan återställa idag. There's nothing that is too dead that God can't put back to Det life. finns ingenting som är för dött för att Gud ska kunna göra det levande igen. Because he has all power. För att han har all kraft. Sometimes we think that sin keeps us away from God and nothing can happen. Och ibland känns det som att synden håller oss borta från Gud och att ingenting kan hända. Sometimes we think it's our bad choices, Ibland tror vi att det är våra dåliga beslut our past, och vårat förflutna. things we've done. Saker vi har gjort. And it's hopeless, nothing can be done. Och att allt är hopplöst och ingenting kan bli gjort. But I'm here to tell you today that God can put it back to life. Jag är här och säger till dig att Gud kan göra det levande igen. Because he has the power to do it. För han har kraften att göra det. I have to let him out the box. Jag måste låta honom komma ur lådan. I have to take off the limitations I put on him. Jag måste ta bort de begränsningar som jag har lagt på And honom. let him resurrect me. Och låta han göra att jag lever igen. And put it all back to life. Så att han kan göra att allt kan få nytt liv. 2 Corinthians 5:17 says this. Andra Korinthierbrevet 5:17 säger: If any man be in Christ, he's a new creature. om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. All things are passed away. Det gamla är förbi. Behold, all things are become new. Något nytt har kommit. There is nothing in your past Det finns ingenting som är i ditt förflutna that God can't turn around, att Gud inte kan vända om. that God can heal you from, Att Gud kan hela dig från. that God can deliver you from, Att Gud kan befria dig från det. because he has made you new. För han har gjort dig ny igen. And he has the power to do it. Och han har kraften att göra det. Wherever you are, if you want to stand with me today. Var än du är idag så vill jag gärna att vi står upp tillsammans. This is what Jesus is about. Det här är det som det handlar om för Jesus. Life. Livet. And life abundantly. Livet som överflödar. He's not about the dead stuff in my life. Han handlar inte om det som är dött i mitt liv. He's not about covering up something that's dead with something false or something politically correct. Och inte att klä det som är dött med någonting som är falskt eller någonting som är politiskt korrekt. He is the resurrection and the life. Han är uppståndelsen och han är livet. He gives me new life. Han ger mig nytt liv. When I experience the plan of salvation, När jag får uppleva frälsningsplanen I am being made new. så blir jag ny igen. And I get new life Och jag får ett nytt liv from him. från honom. So the question I want us to ask ourselves today, Så frågan vill att vi ställer oss idag. do I keep God in a box? Sätter jag Gud i en låda? And if you do, Och gör du det today it's the time to get him out the box. så är idag stunden att ta honom ur lådan. And let God do in your life everything God has planned to do. Och låta Gud göra det i ditt liv. Allt det han har planerat att göra. Use you the way God has planned to use you. Använda dig på det sättet som han har
tänkt att han ska använda dig. Work in and through you the way he has planned to. Att arbeta i dig och genom dig på det sättet han vill att du ska göra. But you have to get him out the box. Men du måste ta han ur lådan. If you want that abundant life. Ifall du vill ha det livet av överflöd. Let's close our eyes and seek his face today. Låt oss blunda och söka